Hallå Rockers, det är jag som är Swedak och det är du som är du. Ja, rent logiskt. Fast ibland kanske du är någon annan person. Men det vet inte jag om du brukar kluta i kanske en klänning och, eller om du är en tjej och kanske kluta i en overall. Och, ja, det vet jag. Skitsamma, vi spelar. Jag kommer inte ihåg om jag har handlat för mina pengar som jag har, men det gissar jag. Jag vet inte riktigt vart jag har sparat heller, vart jag ska. Men där är någonting rött där framme, så att jag gissar att jag ska ha den. Här kom jag nog ifrån sist. Jag tror att... Ah, Jesus. Det första jag gör på morgonen är att... Jag brukar värma upp med Monkey Island först. Det första jag gör det är att hamna i en jävla strid. Gissa. Ja, jag sa det. Ja. Så. Skjut huvudet av honom. Åh, oh, jävlar! Vem var det som sköt? Var det han? Aj. Så, spöa. Åh, new upgrades. Jag har kvar mina vapen jag hade sist i alla fall. Det gillar jag. Oh! Woo! Ja. Jag vet inte. They're complete idiots. They look like Gambit. Yeah, but better looking. All of these guys look to be cloned from some X-Men or another. Okej. Okay. Så det här kan gå käpprakt åt helvete med andra ord. Men då vet jag att jag ska hit i alla fall. Till någon av de här. Nej. Jag gillar inte det ljudet. Jag ville hitta något sånt här först. Mon ami. Okej, det är Gambit. Kloner! Han är jag kommer inte ihåg om han är fransman eller om han är Canadian French. Gambit. Vadå? Varför säger de mon ami här? Är någon som... Varför är det en sån? Stor jävla högtalare mitt i... Eller en sollampa? Ja, de ligger och solar och myser när de är här. Oh, hit ska vi, tror jag. Eller? Ja, ja. Oh. Är den... Det är nog den jag ska ha, va? Rä. Ja. Still no rogue. Yeah, she needs to fall in love with us. She's gotta be here somewhere. Vad var det? Shift Q. Shift E. Det vet jag inte vad de gör. Ah, det är olika så här momentum. Yes, brain tato! Wow! jag tror jag ska spara dem där, va? Woo! Ja, bara... Oh! Var det en granat, eller var det jag som... Nej, där står ju en där ju! Nej, men vad fan, de är ju helt konstiga huvudet, de här jäkla Gambit-klonerna. Vad är de för några? Vad vill de mig? Låt mig vara! Jag skriver Pete. Dubbelhopp! Juk! Nej. To the arena. Oh shit. Det luktar bossfight snart. Mm. Så ja. Nu är vi på en jävla toalett igen. Sorry att jag snusar under klippet. Jag ska ju... X-babe. Oh, what? You mean Rogue? Yeah. Blockbuster wants to break her in the arena. That guy always wants an audience. God, just kill her already. Kan jag inte... Jag kan inte hoppa här. Vad fan? Står han och pissar? Hör... You dicks hang out here often? Get it with the dicks? Dude, seriously? The pee-pee song. I'm gonna sing the pee-pee song. Nice dick. Trained the old lizard since level one. Dude, don't talk while I pee, all right? Ja, ska vi stå här en tag fram? That water is cold. ja, nej. Okay, I get it. Never break the guy code again. Oh shit. Yeah. I can't think of any good dick jokes. At least an opportunity. Han var inte färdig. Yeah. Det där tyckte jag var roligt. Oh. Nej, men här är ju en sån här. Först. Flytta på dig. Mm. Var är de?
där. Ja, men det är lugnt. Jag kan ta det här. Aha. Nej, men var ska jag skjuta dig nu? Nu får du liksom bestämma dig. Vart... Ah! Var ska jag skjuta dig? Får du bestämma dig? Så, jag hör skott från andra sidan, men jag vill in och ta pengarna här först. Var är ni? Där någonstans, va? Där. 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 New upgrades! Men sådant köper jag bara mellan inspelningar. Vi vill inte lägga tid på... Oj. Jag vill inte lägga tid på... att köpa saker när jag spelar in. Det är bara onödigt. Jag gjorde det ett avsnitt, men det var bara för att visa någonting. Men jag kommer inte ihåg vad det var. Jag vet inte! Så är det bara. Fan, jag gillar detta spelet förresten. Vet du vad? Jag glömde att kolla nu om jag syns bra i cam innan jag börjar spela in. nej, men jag får väl chansa att jag syns bra då. I can say chimichanga in 7 languages. Ja, ah, men den har du sagt innan. Och så hyllade jag spelet här om avsnittet bara för att han inte upprepar. Ja, så fel kan det bli. Nej, men det är inte... Oj, jävlar. Han upprepar inte så ofta i alla fall. Oj, nej, fel. Nej! Jag trodde han dog, för den andra dog så jävla snabbt. Ja, men hur fan ska ni ha det? Vem ska... Ah, kom här. Kom här, din tönt. Så. Fan, hålla på sådär. Va? Jag hör någon. Jag hör någon. Ja, vem ska du vara? Ah, ett lik ska han vara. Wow, där. Var fan kom han ifrån? Var fan kom han ifrån? Om jag får lov att fråga. Och det får jag för att det är mitt spel. Det har jag köpt helt själv. Så då får jag lov att fråga det. Ska vi se. Tja! Åh. Men vad går den till? Åh, oh, fuck. Nej. Är du? Sicka kombos jag har. Jag skjuter lite grann och jag bankar lite grann. Men alltså jag undrar... Okej. Okay. Nej, för där är såna här överallt. Men, alltså små gångar där man kan hämta saker. Men, så vet man inte. Jaha, är det där en gång eller fortsätter någonstans? Really went to hell. I wonder what happened. What always happens in prison. I got tired of the food. It is I, a well-compensated establishment provocateur. Han är ju lagom defekten där. Okej, okay, jag gissar att jag ska ner åt andra hållet. Så att då hittar vi väl lite saker här, lite pengar. Eller? My god, what the? What is this happening? We need to make a quick phone call. Peter, Deadpool, what the hell is High Moon doing to my game? Well, use the money I transferred to your account and patch this shit. Now! Loading? Ah. Men vänta, vad fan var det åt andra? Oh! Money well spent. Woo! Bullets! How convenient. Så. Så. Hey! Stå still. Men, alltså... Går jag vidare nu, eller är detta bonusgrejen? Detta är bonusgrejen då, ja. Mm. Vad bra! Massa pengar! Jag behöver pengar! Rot in pieces. Why? Ja, det undrar jag också. Varför ska man ruttna i del... Oh. Oh, yeah. Wow, där! Oh! Ah! Satan! De skadar ju asmycket. Är det någon där inne? Nej, han dog. Jäklar vad han skadade på mig. Varför gör han det? Och vad var det neråt åt andra hållet där som jag aldrig var?
Jesus. Aj! Fan, jag är helt inne i detta nu. Åh, borde vi inte ha... Åh, fuck. Jag gillar inte dem. Jag gillar inte dem alls. Granat! Så. Wow! Ja. Så. Sparar vi lite ammo också. Jag har ingen koll på hur mycket ammo jag har. Jag tror att jag har missat någonting. Ja, vi spör dem så här. Jag tror jag missar någonting åt andra hållet. För det var en sån här... En mes ami, mon ami sak. Vad fan han sa. Nu hörde jag vad han sa för första gången. Eller säger han Hulk Smash också ibland, jag vänder. Kom fram då. Nej! Så. Det känns som att jag skulle gått åt andra hållet. Oh, jäklar. Nej, fan. Får inte ducka för mig. Så. Okej, där är den där jävla arenan. Ska vi springa tillbaka? Nej, jag skiter det. Party time! Wow! Vad fan kom det? Så, se, lurar man dem att jag tänker fly och ställa mig långt bort och skjuta på dem istället. Nej, lurade! Vad hände? Varför försvann alla sakerna jag hade? Eller, som låg på marken. Så. Ja! Trycka på knappar! Bip, blop, blop! Blop! Okej, onward and upward! Ja! Det var fan på tiden. Oh, här har vi något. En... Sånt som jag inte behöver. Och... oh shit. Han sparar här så att... Och jag hör musik igen. Och... Jag rör inga kontroller. Is that what I think it is? This must be a trick. Why would there be... Shut it, Stuffy! We gotta get down there! I'm telling you, it's a trick of some sort. Mm. If you saw what we saw, you wouldn't be saying that. That makes no sense. We all saw what you saw. Men vad såg han för någonting? Vad är där nere? Vad? Vad är ni för några? Vad gör ni? Vad är detta? Jag kan inte springa. Well. It's about time someone recognized the need to throw us a party. There's Rogue over in the VIP section. Är det... Var? Där längst bort. Jaha, vad är detta? Alla ser likadana ut. Men... de är inte helt fel. Är Mingle. My name's Deadpool. Have you heard of me? Star of the game. That you're currently in? Oh, yeah. Don't you have your own reality show? Yep, that's me. So, wanna make out? No way! Jaha, nej men då ska vi gå och mingla med alla. Why do I saddle up to this water hole? Ooh, I love it when you talk like that. Yes! Now that's more like it. What? I wasn't talking to you, jerk. Get away. Does this qualify as an Easter egg? All the bunnies around here, I'd say yes. Kan jag göra någonting med dem? Ja, men det här måste vi göra. Vi måste ju göra allting vi kan göra här. Här. Eller, aha. Hi, Deadpool. So I totally told her this wasn't gonna be a hot party, so she didn't come. Thank God, she's not cool enough to hang out with Deadpool. I know. I can't believe she has 2% body fat. I mean, really? Oh my God, this conversation is so cliche. No, right? We're so specifically written as female tropes, it's almost painful. La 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 la. He's dreamy. Oh, ni tror. Oh, varför står du här? Hej.
So, if I flip a coin, what are my chances of getting tail? Fan vad dålig. Åh, fan vad dålig den var. Aha, hej! Hi, will you help me find my lost puppy? I think he went into the cheap motel room across the street. The whole game should be just like this. Hej! Jag vill inte råka gå till henne, hon missar. So, what are the chances I could get some play here? Ew, go away. We're not into dudes. Me neither, sweet cheeks. That means we got something in common. Ja, nej, jag får väl gå runt hela för att jag vill inte råka gå till Rogue om misstag. För att jag vill ha, det är två till jag ska hitta på någonting med. Hej, hon försvann, eller vad gjorde hon? De har jag pratat med, va? Hej, tjejer. Tjena, säger! Why, hello, nurses. How are we today? Care for a drink? Hi, Deadpool. Nice muscles. I was gonna say that. Ladies, ladies, I don't mind repeat compliments. This party is awesome. En Thank till. You, High Moon Studios. To Worm. Oh, I love this song. Ah. Old school. So sexy. Klarar jag alla nu? Eller? Jag vet inte. Är någon här? Hey, look, it's Psylocke. Wow. I want me some of that. Oh, där. Jag såg henne. Men har jag gjort alla eller not on the list. Jag skiter i dig nu, men har jag missat en? Jag vill ha alla. Jag vill ha alla. Självklart vill jag det. Nej, men det känns som att jag har missat att prata med en. För att jag såg inte att det stod 8 av 8 eller så missade jag det bara. Vi kollar en sista gång för säkerhets skull. Kollar vi här. Kollar vi här. Sena säger. Där. Kan vi göra med dem? Kan vi party with the band? Hey, isn't that Gambit? What the heck is he doing here? Trying to muscle in on our action. Card. Jaha, nej. Jag hittar faktiskt inte mer så att då gissar jag väl att jag har gjort alla. Ja. Rogue! Deadpool? What are you... Don't waste your time with her. Ooh, daddy likes. Just wait, honey. I'm about to blow you away. Jag gillar inte det. Oh, fuck. What the hell? You mean this whole party was just in our head? Surprise! Huh? Sinister's got plans for you. Hey, let me go! Deadpool! It's payback time, whoa! Amazing son of a bitch! Okej, det här var ju verkligen rakt. Men vad fan, jag kan inte spöa någon! Nej, men jo! Det är klart jag kan, om jag bara hade fått mina rätta jävla vapen så hade det varit okej. Vi tar en snabb upgrade då. Är det någonting jag kan... Ja, den är bra. Den är bra. Bracka, den är bra. Vi tar allt jag har råd till. Vad är det? Ja, den är säkert bra. Och den är säkert bra. Såna skiter i. Jag har inte råd med det bara. Oh, fuck. Men nu ska vi se, jag har den. Jag ska ha den. Nu så. Ja. Nu jävla. Nu jävla. Kom igen. Jävla. En kvar bara. Nej, en liten också. Au. Så. Och en till. Woo! Kom här. Au. Så då gör jag så här istället och jävla väggkrypar. F to clean up. He's in the showers. Good. The backup is around. I was running out of assholes to kill. Smash. Åh, jag gillar de här klubborna faktiskt. De är helt underbara. Jag har en massa momentum men det försvinner väl till nästa gång. Vet ni vad, det är faktiskt dags att, innan vi ska springa och rädda henne så är det dags att avsluta avsnittet här, men
Ni får ha det helt underbart, för att ni är väldigt underbara, är ni? Allihop, allihop, ni är underbara. Så är det bara. Wonderful tonight! Jag ska inte sjunga med min röst. Skitsamma, ta ett lugnt, ta ett hårdrock. Vi ses. 10 minuter.